Välkommen till en ny video. Idag kör vi avsnitt 4 av skördarserien. Fokus gallring. Vi ska gallra här bakom. Vi är ju då på min egen skog, så vi har ju släppt en video härifrån redan. Så att vi kommer köra lite grunder i det här. Hur jag tänker. Framförallt kanske varför jag tar vissa träd och hur jag lägger upp det och sådär. Så vi hoppar in i maskin. Ja, så här ser då gallringsskogen ut. Den angränsar ju till slutavverkningen vi gjorde här. Det är egentligen bara en jättelitet område det här. Vad kan det vara? 0,5 hektar typ. Här har vi gallrat en väg redan. Så att det jag ska göra nu är att köra en stickväg. Och sen ett slinger och sen en stickväg och sen slinger. Det blir ungefär så. Stickväg är ju då vägen som skotan kör. Och slinger är ju då vägen som bara skördan kör. Och det gör man egentligen för att få ut stickvägsavståndet mer. Så då får man cirka 30-35 meter mellan stickvägarna. Och därför man vill det är ju för att då får man mer skog kvar. Mer grundyta och ändå kunna ställa isär träd. Så det handlar egentligen om gallringskvaliteten kan man säga. Sen blir det även, tycker jag, mer ekonomiskt för maskinägaren helt enkelt. Skotan får mycket mer virke per väg och skördan förlorar ändå inte så mycket, så att det är en riktig win-win. Och egentligen därför, man kan ju börja med det, därför man gallrar överhuvudtaget är ju för att man ska få in mer ljus i gallringen, i skogen alltså. Så att träden man lämnar kvar ska kunna växa på sig bättre. Och fast du då tar ut kubik så ska du kunna öka både tillväxt och framförallt kvaliteten på skogen som står kvar. Vilket i längden kommer ge mer pengar vid slutavverkning. Så det är väl själva grundtanken med gallring. Och den här gallringen är ju ganska grov då. Det är väl en kanske, det är en första gallring, men det är väl nästan mer likt en andra gallring sett till beståndet. Så att här kommer vi försöka ta bort de här grövsta, äldsta granarna. För de kommer mest troligt ändå dö snart. Som ni ser här, röta. Så att vi kommer ta bort de grövsta och äldsta träden. Och ta bort de yngsta helt enkelt, klenaste. Och även lite björk. Så vi ska försöka jämna ut det till ett lagomt, grovt och gammalt bestånd. Så att det är väl det jag tänker här nu på i första hand. Ta bort löv, ta bort sjuka träd och sen de grövsta och minsta. Och då får man ju försöka lägga vägen. Man måste ju tänka på vart du ska ha vägen liksom. Så att det försöker man ju hela tiden kolla en 10-15 meter framåt vart man ska ha vägen, så att du kan försöka lägga vägen där du ska ta bort så mycket träd som möjligt. För vägen är ju den som tar mest plats i en gallring. Det är ju som där man vill ha bort, så att där, liksom, den vill man ju lägga där du ska gå in och gallra hårt då. Om det till exempel är en liten dunge med massa sjuka träd eller en dunge med löv i det här fallet då, som jag vill ta bort, så kan man ju försöka lägga vägen där. Då kan du behålla mer av den övriga skogen som du vill ha kvar. Och sen är ju grundtanken då, man får mycket frågor och sådär hur jag tänker när jag kör och varför jag tar vissa träd. Så jag tänkte väl att jag kan egentligen bara förklara nu, typ 10 träd här framåt, varför jag tar just dem då. Den här tar jag enbart bort för att jag ska ha vägen här. Mitt i vägen är den. Och man kan inte heller, även hur mycket man skulle vilja, så kan man ju inte svänga för alla träd. För då kommer man vara och skada skog istället. Så att man får försöka göra dem lite lagom kurviga. Det är samma med den här. Ta bort den för att den är i vägen för vägen. Sen såg den även ut att vara lite skadad, så att då passar det bra. Här har vi ett till vägträd. Och grundidén är även när man gallrar att man ska ta bort cirka 25-35% av alla stammar. Så
Så har man 10 stammar ska man ungefär ta bort 3, lämna 7 cirkus då. Och då ingår i de här vägträden. Så att... Sen beror det lite på hur beståndet är skött sen tidigare. Om det är röjt eller inte. Är det inte röjt så blir det ju mer stammar att ta oftast. Även om man inte ska ta så mycket i de här klena så måste man ibland. Samma här, ta bort för vägen. Nu är ju det här beståndet ganska glest redan så att mycket av träden här blir ju vägträd då. Och det är ju, ja, det här är ju kanske inte riktigt vanlig gallring. Man kan ju inte använda så mycket flerträd här till exempel. Här är då ett litet gränsfall. Den här tycker jag ser sjuk och skadad ut här. Så att jag kommer nog ta bort den här nu. Även om jag kanske hade velat lämna han. För det blir lite gles nu. Men den har nog skadats någon gång tidigare. Om de har gallrat eller kört här någon gång. Eller om det har blivit någon djurskada kanske eller något. Och sen är det ju, gran är ju känsligt. Så ska man gallra det tycker jag vintern är en bra årstid. Här är ju en liten specialare då. Den här är ju en liten undertryckare. Väldigt förklen liksom. Om det jämför med beståndet. Men samtidigt så är det här en björk. Och det vill vi helst inte ha kvar här. Så att här väljer jag att ta bort. Här väljer jag att ta bort lövet helt enkelt. Och så sparar jag den där mindre. Och hoppas att den kan tas ändå. Den står ganska fritt. Så att jag tror att den kommer lyckas få ljus. Så att den klarar sig. Trots att den är mycket mindre än de andra. Jag åter till det här med att gallra gran. Jag tycker ju vinter är ju absolut bäst. Då skyddas ju kvarvarande träd mycket bättre från att få röta. Alltså bli sjukt. Och största anledningen till att ett träd kan få röta är att man är och skadar en kvarvarande gran till exempel. Så att ja, det kan ju vara en till anledning i en sån här grov granskog och du kanske inte ska göra vägarna så här supertajta så att du måste vara och köra på rötterna. Här tar jag bara bort, den är död. Brukar trycka ner dem så här så att man inte får dem på sig om man ska ut och byta kedja eller någonting. Liten säkerhetsgrej. Ja, men försöka lägga mycket ris då i vägen så att om man nu skulle vara nära att köra på någon rot och grejer så är man och kör på ris i först och främst. Den här väljer jag att ta bort då för att det är lite för tätt där inne. Och då känns det bäst att ta bort den här. Då får man så långt avstånd som möjligt kvar mellan de andra. Så den var ju väldigt passande. Här har vi en sån här liten undertryckare som jag kallar dem då. Mycket mindre än de andra. Får ju inget ljus eller någonting så att den är lika bra att ta bort. Kommer ju inte bli någonting. Här har vi en till björk. Lite trångt här och så är det en björk så det är perfekt. Kan vi lägga den i samma hög här som den andra vi tog. Här är ett bra exempel. Nu är den här skadad, den har ingen topp. Men här är jättebra då. Man försöker gallra från mitten. Man börjar i mitten och jobbar sig utåt. Så att då tar jag ungefär 1 av 3. Här var det ju 3 träd. Och så kunde jag ta den som står i mitten. Så då fick man en lagom lucka här. Och så fick man vägen lagom bredd. Hade jag tagit den här hade det ju blivit, om vi leker med att den här var frisk då. Hade jag tagit den här så hade ju vägen blivit väldigt bred. Plus att det hade blivit väldigt trångt mellan de här två. Så att det där var ju som ett solklart läge. Riktigt drömuppställning för att få gallra fint då.
Sen gjorde det inget att den också var sjuk, så att den skulle ju bort ändå. Det är det som är, hade den som var längst till vänster här närmast vägen varit sjuk, så hade man ju fått ta bort den då och lämna de andra två. Så då när man till exempel hade kommit tillbaka sen på sommaren och sett stubben, då är det väldigt lätt att tänka, vad fan har hänt här liksom? Hur tänkte han här? Men det är inte alltid man kan liksom gå och kika på stubbar heller och i efterhand se vilket träd man ska ha tagit. För det är väldigt svårt att veta hur skogen såg ut när den väl stod där. Här tar jag bort bara för att få fram vägen på ett bra sätt. Nu är det ganska tajt här där jag får mellan de här. Så att då går det inte att göra någon tvärkurva just efter. Utan då får man som tänka att har man varit ganska nära, då får man försöka göra rakt en bit efter. Här har vi ju, den här är gränsfall. Nu ser alla ut att vara friska här. Så att jag kommer lämna den där och så på slingret kommer jag ta den där bakanför istället. Så att i det där läget väljer jag att lämna lite trångt, just eftersom att det är ganska öppet här bredvid. Här var ju till sånt där läge där det var 3 stycken och så tar man den i mitten. Det är väl egentligen mitt bästa knep för att gallra snyggt och bra, att man liksom inte ska börja jobba sig utifrån och in, utan man börjar i mitten och så jobbar man sig utåt, då blir det ofta snyggast. Här tar jag för att, ja, det är inte ett vägträd men det är ju nära inpå. Sen om det står 2 likadana så väljer man ju att ta den som är enklast till att ta också. Det går ju fortast, plus att man riskerar ju inte att göra massa stamskador och sånt. Så att skulle jag försöka krångla mig in bakom den där och ta, så hade det tagit väldigt lång tid. Hade inte varit någon skillnad på resultatet. Och jag kanske hade stamskadaren så att jag fick ta bort båda ändå liksom. Så man får ju tänka också ibland om det är värt mödan liksom att ge sig in och ta vissa träd mot för vad risken kan bli om man råkar skada något. Och nu vart det en till sån här ganska, jag vet inte hur det ser ut på kameran, men det är ganska tajt här nu. Vi har väl en 20 cm per sida kanske. Och det brukar ju vara precis att det går med skotaren. Men eftersom att det är ganska plant här så tror jag att han kommer lyckas. Sen är det ju väldigt korta vägar så att han kommer ju backa in och lasta förhoppningsvis massa i botten. Och så kommer han ta timmer på vägen ut. Så att skotaren kommer ju bara köra här en gång per väg. Och det är ju bra, för ju fler gånger man kör där, ju större risk är det ju också att man skadar något träd. Nu har vi en lite liknande situation. Nu har vi en liten yngre gran här och en lite äldre här. Den här tycker jag ser lite skadad ut. Plus att den är mer i mitten. Så att jag väljer att ta bort den. Och det är inte ofta jag gör som nu heller, att jag matar mot mig. Jag försöker inte göra det. Dels för att det tar längre tid och sen så tycker jag att det är större risk att man stamskadar. Men ibland måste man. Det går helt enkelt inte att dra trädet över hit. Här har vi ett till sånt här gränsfall. Nu väljer jag att ta bort den här. Det är lite tajt kanske, men ja. Ibland får man spara, ibland får man ta bort. Där tyckte jag de var lite för nära varann och så var det i allmänhet ganska tätt runt omkring. Här självklart vägträd. Inte så mycket att säga om. Och nu när det är så här grovt och gran så vill jag heller inte hålla på att fälla in i träden. Jag vill inte fälla in den här granen i en annan gran. Då kan det riva med sig ganska mycket grenar och bark. Så att då får man hitta ett fritt utrymme att fälla i. Och då kan det ju bli som nu, att högarna kanske inte blir riktigt optimala för skotan. Det optimala tycker jag är att de ligger så här 90 grader mot vägen.
Men det är ju inte... Gallring är ju mer än att bara köra fort och få det så effektivt som möjligt. Utan man måste ju också få en så bra skog som möjligt kvar helt enkelt. Nu ska vi ta bort... Här är också ett läge där det är 3 stycken granar. Och här är det ju då svårt. Tar man bort en, vi börjar med den minsta, så blir det ju fortfarande ganska tätt kvar här. Och det i sig gör ingenting tycker jag. Men nu kommer den här se skadad ut, så då väljer jag istället att satsa fullt ut på den kvarvarande. Och så kommer jag lämna den där björken där borta. Fast det är en björk då. Det gör ju inte att det finns några. Utan det kan vara bra det också. Och den står ju som i en lucka, så att den står ganska bra. Däremot här har vi några björkar som jag kommer ta bort. Här tar jag bort faktiskt båda. Den här är gammal som gatan, så jag ser inte någon mening med att den står här och tar upp massa ljus och energi, utan den får ha gjort sitt. Så det blir ju lite så ibland att beroende på trädslag och omgivning så lämnar man ibland lite tätt och ibland lite glest. Det är snittet som ska bli bra. Väldigt stora träd för att vara en gallring. Så är det ibland. Ni har ju sett så många andra filmer på klenare gallring, så att det passar ju perfekt att vi fick en lite grövre gallring. Här, nytt läge. Antingen så tar man kanske den och den. Eller så tar man den och den. Det beror ju lite på. Nu kommer jag göra så att jag tog ju lite hårt där till höger. Så här kommer jag då välja istället då och lämna lite mer. Så då kommer jag bara ta en av de här 4. Så här ligger vi då lite lågt på procenten istället för som till höger där ligga lite högt. Här vart det ju bara 25% om man ska säga så. Och den här granen står ju då vid en lucka här som ni ser. Så det är väldigt öppet här. Vilket gör att då kan man lämna lite tätare. Få ändå ta del av ljus och plats. Nu är vi snart ute vid vägen här. Jag kommer visa, precis som nästa avsnitt i slutavverkningen, kommer jag visa lite bilder på olika gallringar. Hur vi har lagt upp körspåren. Och egentligen det som är viktigast tycker jag och vi i gallring, det är att skotaren ska krångla så lite som möjligt. Så att vi gör ofta en basväg och sen gör vi raka backvägar därifrån. Så skotaren håller aldrig på att vända eller kör massa kantvägar, utan den har en basväg och så sen massa backvägar. Så att då kan han samlasta mycket på vägen in och ut då. Få till bra så och ändå ha ordning på det. Slippa hålla på och krångla vid avlägget för att det ligger i 2 olika nivåer liksom. Och sen så är det jättebra för gallringen också, gallringskvaliteten. Det blir kvar mycket skog. Är det någonting som tar mycket plats i en gallring, alltså att du får hugga bort mycket träd i onödan, så är det ju när en skotare ska svänga. Och då absolut om den ska kunna vända eller kunna svänga ut från en väg åt 2 olika håll. Då får du ta bort väldigt många träd liksom bara för att få till en sån yta. Så vi försöker ha en basväg med raka vägar som du kan svänga åt ett håll helt enkelt. Då får du ett väldigt fint bestånd kvar och det blir väldigt effektivt.
Och det är väl egentligen det som är viktigt i gallring, tycker jag. Om man ska få bästa möjliga snurr på det. Att du har ett bra samarbete mellan skördan och skotaren. Har man inte det så är det som vanligt. Då går det väldigt dåligt, oftast då för skotaren. Som ni såg här, dubbeltopp på granen, skada. Vi väljer att ge den kvarvarande stammen lite mer ork. Ja, då var vi ute här på basvägen igen. Den här vägen är plogad sedan tidigare. Det är vi ska inte lägga av här utan vi kör ut till den större vägen. Så att nu kommer jag vända in och göra ett slinger tillbaka. Här har vi då alltså en bild på en gallring vi har gjort. Och det de menar är att då försöker vi lägga en basväg så här. I det här fallet vart det ganska i mitten. Det var lite blött här så att vi la den här på bättre mark. Och sen gör vi då, jag kan ju börja med att röd är ju basväg. Det här är en basväg som går in till en annan gallring, så att hade det bara varit den här gallringen så hade det här varit en gul väg. Men röd är basväg, gula prickar är stickvägar och de här vita och gråa är slingerstråk. Så att vi lägger helt enkelt upp det så att en basväg rätt igenom och sen är det då backvägar för skotaren så här. Så att jag kör ju med skördan då, börjar göra en stickväg in. Här börjar jag en stickväg in, sen ett slinger tillbaka. Stickväg in, slinger tillbaka. Så att då kommer ju skotaren alltså köra här, börja vända här, backa in. Eller han vänder här och så backar han in då. För att inte få de här korsningarna som jag säger. Så att skotan kan alltså bara svänga hitåt, neråt. Ni ser att de är lite vinklade så här. Så att skotan kan alltså inte svänga runt så. Så att han kommer här, vänder här på hygget och så backar han in. Lastar ett sortiment in, fyller på ut. Så att på det sättet sparar vi mycket träd här vid korsningen. Och sen sparar vi även en kantväg här. Så att vi kan ha kvar mycket mer skog här. Och ändå så tycker vi att vi blir mer effektiva. Här är faktiskt gallringen som är innanför. Det var den här röda basvägen jag pratade om. Det här är grannskiftet. Just på den här gallringen så passar det bättre att lägga basvägen här i ovankant. Och så sen samma princip då. Ner med vägar. Här var ett dike som ställde till det lite så att det vart och ett grönområde som man fick dra runt lite. Men det är precis samma princip. Så att på det sättet sparar vi att vi kan ha kvar mer träd här. Vi kan ha kvar mycket mer träd här. Och vi kan få en effektivare körning. Så det funkar skitbra för oss. Tack för att ni har tittat. Hoppas ni lärde er någonting. Det är ju lite, ja, det var en liten speciell gallring. Men det var ju kul att filma en lite grövre gallring också. Det hör ju inte direkt till vanligheterna. Nästa video blir en liten liknande variant fast på slutavverkning då. Matningsknappen, automatiken, så att det går fort liksom. Du vill ju inte helst ha, om du har en timmerhög här så vill du helst inte ha massa träd här. För då blir det att då kan du inte börja mata medan du flyttar över. För då kommer du mata in i träd här till exempel. Här ser ni för övrigt ett sånt här